som är Jim Olofsson är där. Han är där. Jim Olofsson går vidare. Jim Olofsson går vidare. Välkommen tillbaka. Idag är vi inte i mitt garage, utan idag är vi hos Mattias. Fast det är inte Mattias bil, det är min bil som är där. Sen Jockes bil där, han är mekaniker åt Mattias. För de använder hans garage nu för att fixa Mattias bil, för han har ju fattat sin hand för han just nu. Sina är med, i vanlig ordning. Men vi har tagit hit bilen, ska göra en liten kontroll, även försöka rikta avgassystemet. Det är därför jag får hit, för det är så jävla enkelt att göra på en lyft. Så då passar jag på att försöka hitta varför den felar i framvagnen. Verkar som att den här är trött. Sen tror jag den här armen har fått sig en liten smäll. Så det kommer att synas när vi plockar ner allting. Sen har jag även hittat att... där, ser ni? Ja, subframen börjar spricka. Här är det också sprickor på gång. Så det är kul. Hitta mer fel hela tiden. Så det blir en ny subframe fram också. Och sen precis prata med Rasmus på Ponydrift som har agenturen för WiseFab i Sverige. Så nu har det blivit en ny framvagn också så att vi ska kunna få bukt med styrningen så att den beter sig som den ska. Sen även här bak så ska ni få se. Ifall ni ser här på mina däck så nöter den ju långt ifrån jämnt. Här ute har vi ju fan massa kvar. Här är ingenting. Och det beror på att de här bärarmarna här ute har vikit sig. Så att hela hjulet har mycket mera kamber än vad jag kan justera bort. Så det är nya bärarmar på gång med förstärkningskit. Och även nya bussningar och så vidare. Så blir det även nya hjullager och så går igenom allting här. Så att den ska vara lite mera fit for fight så att säga. Sen är det ju bara resten kvar, typ plasten och det här som också saknas. Men ja, det är lite oroväckande att jag hittar mer och mer fel. Men så är det. Nu blev ju tyvärr tävlingen som vi skulle köra nu till helgen inställd. Lite skönt för det är ganska mycket kvar att göra. Men så nu siktar vi på att komma och nå fara till Finland. Köra Venetia Drift, deras typ hårdaste tävling i Finland. Jag har varit där och kört förut. Jävligt kul. Och sen har jag ju anmält mig till en till SM-deltävling. Så vi hoppas att vi blir antagna där. Och det ska vi väl förhoppningsvis snart få veta. Så vi kan ladda för det. Men vi fortsätter med att försöka gå igenom bilen. Så nu blir det en helt ny framvagn med subframe. Som ska förstärkas med ett Swager-kit ifrån LMR. Och även förstärkningskit till bärarmarna bak. Så att de inte ska vika sig lika lätt. Gå igenom lite mera här på framgångsvagnen. Här ser ni, här ett litet väck. Så där tornet gav med sig. Men det fungerar att köra med. Så skulle vi egentligen skicka dämparna på en genomgång också. Men det får bli till vintern. Det är kul där. Jag har fått lite känning på om man kanske ska köra lite mer. Kanske en hel säsong nästa år. Får se ifall vi lyckas råda ihop det. Men nu ska jag försöka köra riktig jävla gymfab här. På grund av att jag är ju ingen tillverkare av grejer. Jag är mer ett montör. Och nu hade ju den här vikit sig jättemycket. Den hade vikit sig. Vi ställer oss här så ni ser. Den hade vikit sig. Så. Men nu har jag försökt pressa till den så den blir lite rakare igen. Och sen då även de här fina kråkarna här är lite sned. Men framsteg. Så förhoppningsvis blir jag klar här ikväll så jag kan ta hem bilen. Annars får det bli imorgon efter jobbet. Så tack så mycket för denna gång. Hej mina kära kompisar. Vi var ju och grejade lite grann. Hittade massa fel på bilen. Sen beställde jag grejer. Och det har tagit 2 veckor. För det var typ en vecka sedan jag filmade sist. Så jag har precis hämtat ut grejerna. Svetsa fast försäkringsgrejerna på framvagnsbalken, för framvagnsbalken behöver bytas. Och så en helt ny framvagn från Ponydrift, Rasmus Möller. Tack så mycket. Men nu när det har gått en hel vecka så är det ju, ja, det är ju körning imorgon. Och bilen är inte riktigt ihop för det ska ju dit en helt ny framvagn ikväll. Så det ska jag greja med ikväll. Så nu ska vi packa upp framvagnen, kolla på det.
riva lös framvagnsbanken, stå och svära med Mattias. Så det ska bli kul, jag ska faktiskt ha Mattias garage igen. Men mot garaget! Nu är bilen uppe på lyften och jag har börjat. Så jag har skruvat lös lite adapters och grejer. Börjar få lös grejerna. Även den bakre infästningen där. Sen har vi den nya, ligger här. Så höger vänster är lite uppdaterad med en curvad in till framvagnsbryggan, så det är väldigt bra. Ja, nya ledare, nya grejer överallt. Även justerbart styrstopp hade jag inte tidigare heller. Så det är bra. Sen ska jag bara försöka få bort det där innan den klockan visar så mycket mer än klockan 11. Och ska allting dit igen. För jag jobbar imorgon, så jag ska upp vid 3. Och nu är klockan 6:50. Så, men här. Försöka få lösa den här sidan, sen släppa framvagnsbalken. Har ett motorok här uppe. Så fortsätter tugga på. Tjena igen. Jag har haft 2 veckors semester. Det har inte blivit så mycket gjort på grund av att jag varit ledig. Men nu är det full fart med bilen igen. Som ni såg lite tidigare här så var det lite provkörning. Framvagnen fungerar okej. Okay, så jag ska snart ta in bilen i garaget igen och börja på med det. Det var 2 veckor sedan. Jag har solat, badat. Nej, inte så mycket sånt, men tagit det lugnt. Men nu är operation att få till dessa bärarna. Så nu har jag lite förstärkningsgrejer som ska dit. Jag ska ta, se, passa sämmet på en gång. Fina grejer. Och så blir det, de här ska vara här. Men de ska moddas lite grann först. Det blir lite bättre passform. Och ska jag kolla hur mycket frispel jag har mot dämparen. Ungefär vilken vinkel den ska vara. Och likadant den här ska sitta så här på något vis, tror jag. Ska bara se så att den, ja, jag ska gissa på att det blir någonting sånt där, tror jag. Jag vet inte riktigt annars vart den ska vara. Ja, ni ser. Men det är det som händer för mig idag. Välkommen tillbaka. Nu har det ju faktiskt hänt grejer. Här har vi de gamla, krokiga bärarmarna. Här har vi faktiskt 2 stycken, ja, förhoppningsvis inte lika krokiga. Sen är de ju som sagt förstärkta nu. Pruttat på lite med svetsen. Så. Något super. Men det fungerar i alla fall. Så ja, det går säkert att svetsa det där bättre. Men alltså det duger för att köra sönder.
som jag brukar säga. Oftast kör jag ju mest bara sönder. Så nu ska de få lite färg. Förhoppningsvis får ni se det lite grann senare när de är målade. Sen har jag rivit bort det. Sen har jag köpt en plugg. Har köpt en sån här. För när vi var och tränade, då hade jag ju lyckats, ja, den här satt inte fast. Så då blev det en sån här äkta paniklösningshistoria med lite stripes. Så nu ska det dit en ny liten plugg. För jag har gjort ett extra uttag här på insuget. För oftast när man är hos någon av bänkar så vill man ha den styrningen till bänken också. Så man ser att laddtryckskurvan följer med. Även därför det finns dubbla lambda-pluggar. Så då kan man jämföra med den som oftast sitter vid bänken också. Så har man någonting att utgå från ifall någonting bråkar. Så det är lite grejer. Men det ska det på lite färg. Ser ni? Rallybrott och snyggt blev det. Äkta sprayburkat. Jag öppnade faktiskt porten så att det inte skulle damma så mycket på den. Men det dammar säkert ändå. Så nu är de halvmålade i alla fall. Måste torka så jag kan vända på dem. Och så måla på andra sidan. Sen blev det bytt bort från den här lösning av nöd. Som det även kallas ibland. Hade dock ingen 6 mm. För det var ju den här 90-böjen som var dålig också. Så då fick jag hit in 8 mm. Så nu får det vara så. Ifall man behöver greja. Men framsteg händer. Nu, sen är det väl dags att efterdra framvagnen. Ska pressa in nya lager i dem. Flytta över hubbarna, bromsarna. Ta lös bustningarna från de där. Kan det vara som någon nödreservarmar kanske. Jag vet inte. Någonting sånt. Men det är väl det som är tänkt i alla fall. Så ni får ha det så bra. Så syns vi nästa gång. Och ha det gött. Hej.